Goddag, goddag! Nu är det läge att sätta igång och göra det stora jobbet idag. Vi ska göra själva WordPress-loopen. Och WordPress-loopen, den är den som vi ska ge oss på. Men jag tänkte, före vi sätter igång med WordPress-loopen så var det några små saker som jag glömde i förra här. Vi ska ju lägga till att vi vill ha widget-ytor. Vi har ju gjort allt som man behöver i Functions.php. Men vi behöver ju skriva lite till i bara en rad. Ta det lugnt, bara en rad. Vi behöver ju skriva lite till i de här filerna då. Om vi börjar med våran, ska vi ta sidebar left exempelvis? Nej, vi kan ta foten förresten, så foten är bra. Vi har ju skrivit texten footer 1 här. Och vi vill ju inte att texten footer 1 är den som ska stå så att säga på våran sida sen. Där vill vi ju ha en widget-yta. Vi har ju skrivit i våran, vad har vi den? Functions.php. Vi har ju skrivit här att vi vill ha en footer left som ska heta footer left, och vi vill ha en footer middle och en footer right. Vi har ju sagt att vi vill ha de ytorna, och vi har sagt att så här ska du hantera en sån sidebar. Vi behöver ju berätta var någonstans i världen som vi vill ha den också. Så i footer.php skriver vi att på den här platsen vill vi ha en dynamic sidebar, och namnet på den här sidebaren ska vara footer left, eller rättare sagt id som vi söker här är footer left. Vi säger dynamic sidebar och så ger vi den ett namn. Det här namnet är ett id, och det id hittar vi i vår functions.php som det där. Id där är samma som id där. Så där, nu har vi lagt till left footer. Lägger vi till middelfoten. Och så lägger vi till right. Så där gör vi för att infoga de här fotrarna. Vi hade ju i indexen så la vi ju till att vi vill hämta in sidebars left och right. Så i sidebars left, om vi börjar där. Vi vill ju inte ha texten sidebar left utskriven. Vi vill ju hämta in sidebar left. Så där, så är ju namnet på den sidebar som vi vill hämta in där. Kopierar den där. Sparar och går till sidebar right. Och då är det ju sidebar right som vi vill infoga där. Där, ordning och reda på koden. Så där, nu har vi infogat sidebar left och sidebar right. Men nu är det dags att ändra lite andra saker. Vi vill ju inte ha en content som ser ut på det här sättet kanske. Jag tar och snajsar till min kod lite grann här. Den blev ju lite annorlunda efter det att vi har kopierat lite saker och ting här. Så vi har våran sidebar, fint, och sen så kommer vi till class main, men framförallt content-delen här vill vi ju greja med. Content-delen ska ju börja med att hämta in sidebaren, jättebra, och sen så har vi en sektion, men den här texten som vi har här, den texten vill vi ju inte ha. Istället för den här texten så ska vi ju göra lite fräckare saker som har med WordPress att göra. Vi har kommit fram till sektionen att skriva ut loopen. Så, hur gör vi då en loop? Vi börjar med att säga, det har vi sett förut, if have post. Om det finns poster att hämta, i sådana fall, så länge det finns nya poster, det vill säga while have posts, så
så länge det finns nya poster att hämta. Skriv ut posten. Så där, på det sättet. Nu har jag missat en parentes någonstans. Den ska inte vara där. Det är så tråkigt att sitta och se mig skriva fel hela tiden. Så. If have post, while have post, the post. Så länge det finns saker och ting att visa upp så ska vi göra det. Och det vi vill visa upp, vi gör oss en article. Och nu är det en del, ja, nu är det lite bökigt här, för article som ni såg så färglade den inte article. Och den kommer inte att färglägga article eftersom article inte är POP. Så om vi kan ändra här nere och säga färgläggning till HTML istället. Nu kan vi skriva article och det kommer att funka strålande. Den här artikeln som vi vill ha här, det ska vara en post. Så, hur vill vi då att våran post ska se ut? Jo, vi vill ha på våran post en header. Så headen på våran post, vi kan väl kalla den för header post. Och headen på en post ska innehålla en del saker. Bland annat ska innehålla en section. Section, och den section kallar vi för class är lika med entry title. Så där har vi entry title på section, och här vill vi då ha själva titeln på grejerna, och titeln får vi ju genom att helt sonika vi tar och skriver en H2-tagg runt titeln, och sen vill vi ha en länk till titeln, och länken ja, href är lika med någonting. Vi säger, vi nöjer oss med någonting än så länge. Och länken, den tar vi och länken är faktiskt hemskt lång. Så länken tar jag och kopierar, så slipper ni se mig skriva fel i vanlig ordning här. Så där. Ska vi se, ska jag sudda lite här också. Länken ska vara till, och då går det först att själva HRF:en är permalinken till inlägget. Titeln på det här ska vara, ja, vi frågar posten, vad har du för titel? Och sedan skriver vi ut själva titeln, alltså texten till innehållet. Vi tar och sparar det där och hoppar till webbläsaren och reloadar. Okej, nu fick vi en unexpected end of file i index.php på rad 29. Vi hoppar till den och kollar vad det kan vara för någonting. Vi kommer hit ner och vi förväntar oss ett slut, men vi får inget slut. Nu nöjer jag mig med HTML och börjar att titta på POP-delen istället för att se var det här gick fel. När jag får såna här unexpected end of file så brukar det oftast betyda att jag har startat någonting men inte slutat. Jag har inte stängt det här. If-satsen och while-loopen börjar vi här uppe, men vi stänger aldrig if-satsen eller while-loopen. Så vi tar och kopierar in det där. Det är tur att jag har sparat lite saker sedan tidigare. Så där. If-satsen börjar vi där. Och while-loopen börjar vi där. While-loopen ligger innanför. Så där måste vi säga end while för att avsluta while-loopen. If-satsen startar vi där. Så därför säger jag else. Det vill säga if någonting, else någonting och end if. End if använder jag för att avsluta. På samma sätt som jag avslutar while-loopen där, så avslutar jag if-satsen där. Vi sparar och kikar igen. En reload.
Och vi har fått upp kontaktsidan, kanske vi inte vill ha. Vi tar startsidan. Så, här har vi fått upp det vi har fått upp så att säga. Vi har en logodel, en headerbild, vi har våran meny här uppe. Och vi har skrivit ut titlarna till alla våra tester. Om vi trycker på en utav de här så ser vi att vi har fått länken, kurssajten 2019-11 testar footnotes. Och saker och ting faktiskt funkar. Vi hoppar tillbaka till startsidan. För det vi har gjort här är att vi har fått in våran titel på den här. Så där, efter vi har gjort titeln. Så nu ska vi se här, vi kan ju ta och kommentera lite grann här också förresten för vi glömmer av det. Det som vi avslutar här är ju våran entry title. Det är bättre att komma ihåg och kommentera under tiden man skriver. Och den avslutar vi article post. Och där slutar vi själva posten. Så, där. Okej, vi har våran entry title på gång här. Så där är allt som vi vill ha i entry title. Jag tycker det är dags för lite meta-grejer också. Nu tar jag och pastar och så kikar vi på vad jag har pastat. Sätter syntaxen till, nej, gör så här bara. Så där, vi har en artikel som har en header. Den ska naturligtvis in i header-delen. Jag pastar in den på fel ställe. Så där. Okej, vi skriver ut titeln, det såg vi alldeles nyss. Jag gör en ny sektion som jag kallar för Entry Meta. Och metadelen skriver ut Written By. Och sen frågar vi WordPress, vem har skrivit den här posten? On, och jag frågar WordPress, när skrevs posten? Och då skriver jag ut det här i formatet JFY. Det kommer att stå här, typ exempelvis 10:e. Månaden, juli och sen året med 4 siffror. In, och sen kommer den att lista ut vilka kategorier det här är skrivet inom. Om det är flera kategorier jag använt så kommer den att separera kategorierna med ett kommatecken. Sen kollar den. Är det här öppet för att kommentera på? I sådana fall så gör vi en ny Echo, där vi helt enkelt skriver ut länken till alla kommentarerna, eller länken till att kommentera. Så på det sättet så har vi nu skrivit ut även lite vad heter det? Metadata om inlägget. Vi tar och kör en reload på det här. Och ser att första inlägget, testar footnotes, är skrivet av Krille den här dagen i kategorin okategoriserat. Och här har vi comment-linken också. Ja, eftersom jag får lov att kommentera på saker och ting så skriver vi ut länken till det där. Så där, saknas det något? Ja, typ själva inlägget va? Vad har vi skrivit för någonting då? Nu ska vi se här, där slutar entry meta och där slutar posten. Så, jag behöver göra mig en ny sektion här för nu har vi slut på header-delen i det hela. Så, själva, ska vi se, där slutar header-delen. Okej, efter header-delen så vill jag ha en sektion med själva inlägget så att säga. Så jag gör mig, tar och skriver det här som HTML så blir det lite smidigare. Jag vill ha mig en section som jag kallar för entry content. Där såg ni anledningen till att jag vill switcha mellan HTML och POP. Det är för att få M-et att funka så bra som M-et faktiskt kan funka. Så,
Här har vi själva entry content och det tar och lägger en liten kommentar på det där att här börjar och slutar entry content och nu ska vi själv skriva ut själva innehållet i posten och det är faktiskt inte värre än att anropa funktionen the content. The content kommer att skriva ut alltihopa men the content är ju en POP-funktion så där får vi lägga innanför POP-taggar på det där sättet. Så, på det sättet så skriver vi ut content-delen av inlägget. Och ja, efter själva content-delen, vi skulle kunna ha en footer-del på inlägget om vi ville ha det. Vi skulle kunna skrivit en footer-post. Och ja, om det är någonting som vi vill ha i foten här. Men ja, i mitt fall i alla fall så är det inte det. Tar och skriver en liten kommentar på det där bara så vi har koll på vad vi gör. Footer post är det där vi slutar i alla fall. Så. Och så sätter vi highlighten till POP igen. Så där. Nu har vi då skrivit allt som vi behöver i den här. Vi kan väl ta och kika på hur det ser ut. Här har vi före reloaden och en reload senare. Borde ha kommit ut någonting här tycker jag. Jag måste ha skrivit något fel någonstans. The content. Där. Missat. Så. Nu skriver den ut riktigt. Tror jag i alla fall. Så. Studsa till webbläsaren. En reload. Och vi ser att här kommer posten ut. Och själva texten till posten. Och här ser vi att the content innehåller i vissa fall bilder och då kommer bilderna ut också. Så på det sättet så har vi faktiskt lyckats att få till hur en post kan tänkas att skriva ut. Och detta med hjälp av att skriva den här lilla mustiga funktionen VP-loopen. VP-loopen i sådana fall är någonting som man kanske... Man skriver den en gång och sen så pastar man in den och modifierar. Ungefär som ni såg att jag gjorde där. Jag har skrivit den när jag var ung. Och sen dess så kopierar jag mer in den och pastar och sådär. Men det vi har fått fram i alla fall är möjligheten att skriva ut våra poster på ett trevligt sätt. Det tycker jag räcker gott och väl för den här delen. Tack för mig!